Hej och välkomna till topp 10 september, kristna filmer. Ja, jag tänkte jag skulle kolla igenom det antal kristna filmerna som finns på Amazon Prime. Och så har jag faktiskt köpt två DVD:er som jag sett också. Har sett mycket av loggan för Bridgestone Multimedia Group, i och med att de som ligger bakom de flesta, om inte alla, kristna filmer som finns på Amazon Prime. Men ja, vidare till listan. Nummer 10. God's Purpose. Mannen, en kristen Rosemary's Baby, mannen. Och det är en kristen Rosemary's Baby, i och med att, så som jag har hört att det är i Rosemary's Baby, så är det väldigt mycket närbilder där man är lite obehagligt nära ansiktena. Jag är inte helt säker på ifall den här filmen beror på att man ville skapa den känslan, eller ifall det faktiskt bara var så att de inte riktigt kunde hantera kameran ordentligt. Och ordet man, det vill säga mannen, om man översätter det till svenska, hör man väldigt mycket i vissa av dialogerna. Ibland varje mening, ibland två gånger i en mening, och så hör man den i nästa mening igen. Det var lite lustigt. I slutändan så undrar jag, vad var meningen med filmen, med titeln Guds mening, eller Guds syfte? Vad var syftet med filmen Guds syfte? Nummer 9. My Grandfather the Detective. Löjlig, ibland rolig. Extremt löjlig. Det här är typ tecknade figurer i en otecknad värld. Inte några man tar på allvar riktigt. Sköna gamla datorer, ser man typ gamla EMBB-datorer med typ chassit under skärmen fortfarande, och givetvis tjockskärm, i en värld där USB-stickor ändå finns. Var väldigt trött den dagen då jag såg den här filmen, så kanske att jag gett en lägre betyg för att jag inte riktigt var helt vaken och mest kämpade mig genom filmen, eller kämpade mig och hålla mig vaken genom filmen. Eller så var det filmen som borde ha gjort ett bättre jobb på försöka hålla mig vaken. Nummer 8. For Such a Time. Bortslängd skadeglädje. Esters bok har den mest skadeglada historien i Bibeln. Jag brukar tycka om att läsa just på grund av den orsaken. Men det är lite bortsavlat här. Kul med den här filmen var dock att man får höra lite hebreiska. Det är alltid kul med främmande språk när man slipper höra engelska som man hör typ ständigt. Uppenbar lågbudgetfilm dock. De hade plastkronor. Det gick inte ihop sig, och de var uppenbart inte i riktiga palats som du skulle föreställa att de var. Det krävdes mycket fantasi för att inbilda sig att de faktiskt var där de var i den här filmen. Den hade en väldigt snygg slutsekvens. Nummer 7. A Man Called John. Plötsligt slut. Det är en skön historia. Ja, det är rätt skön film med ett bra budskap dessutom. Det är bara att man knyter ihop det väldigt hastigt där på slutet. Det känns inte som ett värdigt slut. Det känns inte som att man får liksom förklaring för hur de här dilemmana liksom försvann. Varför personer som haft vissa agendan som de följt utan någon gräns genom hela filmen bara släpper det. Det kändes ofullständigt. Nummer 6. The Rev. Överraskande, rolig och djup. Pinsamt, det är ju det att vi i svenskan saknar det här ordet cringy, vilket som är det bästa, ja, det som beskriver det här bäst, men pinsam är väl det närmaste vi har som svensk motsvarighet. Men den här filmen är alltså inte lika pinsam som man tror ifall man först ser trailern. Och den har oväntat roliga skämt. Halvdant skådespeleri tyvärr, med ett riktigt fint budskap om att inte döma folk. Nummer 5. Where Are You God? Hur man hittar upprättelse. Intressant dialog. Man skulle kunna kalla det här för en kristen Man from Earth. Fast inte riktigt. Saken är ju det att
dialogen som är det fascinerande i filmen, inte det visuella, utan det blir det auditiva, det vad som sägs. Skillnaden är väl att den här har ett budskap, eller ett tydligt budskap, medan Man of Earth är mer för att väcka till filosofisk diskussion, antar jag. Vilket som den här också kan göra i och för sig. Dåligt skådespeleri tyvärr i sista scenen på den här. Nummer 4. Heaven is for real. Konformad historia. Eftersom historien saknar ett klimax. Den är som mest spännande i början och sen fortsätter historien i ja, utan någon större spänning. Lite så här tråkigt, jag visste inte riktigt vart den här filmen var på väg när jag såg den. Det fanns liksom inget uppenbart problem som skulle få en lösning, tyckte jag. Och sen fanns det problem i filmen som inte fick en lösning. Vad historien hade var väl en fin son och farrelation. Nummer 3. Silence. Djup och dyster. Snarare dyster och djup. Tankeväckande film det här. Dilemmat är ju att kristna i Japan tvingades trampa på en Kristussymbol för att förneka sin tro. Och det här, ja, i min tankevärld så blir det ju liksom, är det inte fel att den där symbolen får så pass stor betydelse? För det gör väl nästan symbolen i sig till en gud. Och det är ju inte symbolen vi tillber, utan det är ju Gud själv. Och symbolen är ju ändå en, ja, vad ska man säga, en artistisk frihet när det gäller avbildning av Gud, för vi vet inte hur varken Jesus eller Gud såg ut. Som sagt var filmen väldigt dystert, men den var ändå så pass spännande att den inte blev långtråkig. Nummer 2. In His Steps. Boken är bättre. Boken heter In His Footsteps och kom ut på slutet av 1800-talet, ifall jag vill minnas. Det här är en mer modern tagning på det hela, utspelar sig i vad som då antar jag var modern tid. Skådespeleriet i den här filmen är tyvärr lite av bristen, då det är snarare som att folk spelar roller än att de är rollen. Det är liksom de säger saker som, ja, nästan som de läser dem i manus och lägger till en ton, men det är liksom en tillagd ton, det är inte en naturligt ton för karaktären eller för personen som säger det. Ja, man tror inte att de är rollerna de spelar helt enkelt. Sen har de gjort ändringar i historien, vilket som gör att, ja, budskapet kommer ju fortfarande fram, men det är inte lika snyggt sammanvävt som det är i filmen, så den historiska, eller konsten i historieskrivandet går lite om miste där. Nummer 1. Waiting for Butterflies. Den bästa kristna filmen ever. Starkt budskap om förlåtelse som är grunden i kristen tro. Bra skådespeleri, eller ja, hyfsat bra. Det är inte samma nivå som det var i Silence och Heaven is for real, men ändå liksom inget att klaga på. Väckte tårar på grund av att historien faktiskt var rörande. Och någonting som får mig att gråta, det får alltid en bonus. Ja, och det var de filmerna jag hade sett i september. Utöver det här så har jag faktiskt sett en kristen film tidigare. I år i februari såg jag ju Polycarp, vilket som just nu ligger på 19:e plats bland alla filmer. Så det skulle ha placerat den mellan In His Steps och Waiting for Butterflies, alltså ettan och tvåan i den här listan. Men jag har inte sett den här månaden som sagt, så den kommer inte med i den här listan mer än att den omnämns. På återseende. Tja, hej!